Och ni vet ju alla att det gäller Sveriges nya sedlar. Ni har ju tidigare varit med när en allmän något valet av sedlarna gjordes, när vi valde vilka porträtt det ska vara på sedlarna. Det har vi tidigare gjort. Nu så är det frågan om ytterligare nästa steg i den här designen av de nya sedlarna. Vi kommer också att få återkomma ett antal gånger om detta fram till att sedlarna förväntas introduceras 2015. Jag vill tala om vilka som står här. Närmast mig så står två stycken fullmäktigeledamöter, Peter Egardt och Sven-Erik Österberg. Peter Egardt har varit ordförande i den jury som nu har gjort de här valen. Och Sven-Erik Österberg är vice ordförande i Riksbanksfullmäktige. Jag är dess ordförande. Kristina Weishammar är också medansvarig för framtagandet av sedlarna inom banken. Det här beslutet har då fattats i fredags, det som ni nu kommer att få se, av fullmäktige på rekommendation av den jury som Peter Egardt har lett och som han kommer att redovisa resultatet av det arbetet. Och ni ser de här stora fina påsarna som är, döljer det slutliga designförslaget, som vi kommer att snart få se. Och den första gången som beslut fattades av fullmäktige när det gällde så, det var faktiskt redan förra året, det var i april 2011. Och nu i fredags den 20 april så fattades det andra förslaget. Och med det här som bakgrund så vill jag tacka juryn för dess arbete. Det var ett svårt arbete, ett intressant arbete, jag har förstått. Och vi är fullmäktige väldigt nöjda med förslaget. Vi har enhälligt och fastställt det vad ni kommer och sen att få se. Och att vi har varit enhälliga, Sven-Erik, så kan ju också du intyga. Med det så vill jag lämna över till Kristina Weishammar. Varsågod. Tackar. Ja, vill du säga någonting ytterligare? Nej, också? Inget speciellt annars. Jag kan säga att det var ett intressant arbete och följt det här. Och det är ju precis som ordförande säger här, att vi har ju haft möjlighet att vara informerade om hur arbetet har fortlöpet. Så att när vi väl kom till beslut så kändes det väldigt naturligt att vi hade en gemensam uppfattning om vem som var det vinnande uppdraget eller vinnande förslaget. Ja, Kristina. Tack. Tack Peter. Det ni kommer få se alldeles snart, det är några väldigt färdiga förslag. Det upplevs inte alls som några skisser, men det är det ändå för oss på Riksbanken, därför att nu vi tar ett ganska långt arbete. Vi kommer lämna över de här skisserna till våra sedeldesigners, och det vi ska göra är att dels ska vi föra in våra nya säkerhetsdetaljer, och sen ska vi anpassa utformningen så att det blir snygga sedlar. Sen är det också så att ute i samhället så finns det ganska mycket maskinell hantering av kontanter. Den utrustningen måste vi hinna ställa om. Det är handel och banker som har ett stort arbete där. Och sen ska vi göra provtryck och sen ska vi trycka upp alla de här miljoner sedlar som ska bytas ut. Och det här leder till att vi har kommit fram till att hösten 2005, tror vi. 15, ja. Tack! Annars hade det blivit konstigt. 2015 tror vi att vi kommer lämna ut den första sedeln. Och exakt hur den här planen kommer se ut, det har inte vi bestämt än. Vi har lämnat ut vårt förslag på remiss och vi har fått in ett antal svar och de håller vi nu på att bearbeta. I slutet av denna månad tror vi att vi har ett beslut. Och sen får vi inte glömma mynten. Det beslutet om hur mynten kommer se ut, det kommer senare under året. Det är ju redan klart att det blir Sveriges statschef som motiv. Men exakt hur det kommer se ut, det återkommer vi om. Och mynten tror vi kommer introduceras 2016. Det var allt. Ja, då tar jag vid i så fall, och jag vill gärna börja med att säga att det vi nu bevittnar är någonting som är väldigt ovanligt i Sverige. Det är inte varje dag som vi presenterar en ny sedelserie. Det är inte varje dag som den har tillkommit på det sätt som den har gjort nu. Det är väl, ja,
jag vet inte exakt hur många år sedan det är vi senast presenterade en ny sedelserie, men det är väldigt länge sedan. Cirka 30 år sedan. Cirka 30 år sedan. Och det som också är väldigt speciellt är att fullmäktige denna gången bestämde att vi skulle ha en tävling för att fastställa vad som skulle vara den konstnärliga utgångspunkten. Fullmäktige har en beredningsgrupp för sedlar och mynt som är ordförande i, men i det här sammanhanget så utsågs det en speciell jury för att bedöma de förslag som vi har fått in. Och i denna juryn har vi några ledamöter närvarande. Sonja Karlsson, Anders Karlsson här nere. Från fullmäktige. Från fullmäktige. Och Allan Widman inte här just nu, men sitter också i fullmäktige. Och sen kan man ju inte överlämna bara till fullmäktige att besluta sånt här. Så vi har fått expertis till juryn. Och det är Karin Granqvist som sitter där nere och Jordi Arke. Och detta har utgjort juryn. Och juryn har haft att bedöma 8 förslag. Jag tror det finns en... Nej, den ska jag inte visa. Juryn har haft att bedöma 8 förslag som har valts ut som slutkandidater. Och sen som har nämnts tidigare, när vi då kom fram med vårt förslag om vem som skulle vinna, så har Riksbanksfullmäktige därefter fattat beslut om att det här ska vara den konstnärliga utgångspunkten. Och sen är det det som händer som Kristina tog upp. Det har varit ett oerhört spännande arbete, vill jag säga. Vi har fått in väldigt intressanta förslag från 8 olika konstnärer eller konstnärsgrupper eller designgrupper som vi har haft att bedöma, och diskussionens vågor har gått höga. Det som har varit bestämt från början, det är ju motiven. Det vill säga, det ska vara kulturpersonligheter från, som i huvudsak har varit verksamma under 1900-talet. Och de ska också representera olika delar av Sverige, så som här är angivet. Astrid Lindgren, Småland, Evert Taube, Bohuslän, Greta Garbo, Stockholm, Ingmar Bergman, Gotland, Birgit Nilsson, Skåne och Dag Hammarskjöld, Lappland i det här sammanhanget. Så att naturmotiv på ena sidan och konstnärer eller kulturpersonligheterna på den andra på det här sättet. Och det var då givet från början. Och efter de diskussioner som vi har haft, så, och då har vi haft ett antal kriterier som vi har haft att utgå ifrån när vi har försökt bedöma förslagen. Och det ena är den konstnärliga helhetsidén. Det andra är genomförbarheten. Det tredje är nyskapande originalitet inom ramen för svensk sedeltradition. Det fjärde, komposition, text, siffror, bild. Och det femte, skillnader mellan valörerna inom ramen för helhetsidén. Och det är de 5 huvudsakliga kriterierna. Och vi konstaterade att alla de 8 förslag vi fick in, de var genomförbara med mer eller mindre behov av justeringar, men alla var genomförbara. Och så diskuterade vi och träffades ett antal gånger, och till slut så kom vi fram till att det var 1 förslag som var bättre. Där har vi de här bedömningsgrunderna. Till slut kom vi då fram till att det fanns 1 förslag som var allra bäst. Och det heter kulturresan, det här förslaget. Jag tänker om en liten stund avslöja vem det är som är upphovsman, henne ska jag väl säga då, så jag håller spänningen uppe till det här förslaget. Men jag tänkte först att vi skulle avtäcka de här olika valörerna, så ni ser hur konstnären har valt att framställa det i det vinnande förslaget. Men först, innan ni börjar, så ni får vänta lite, tänkte jag läsa upp den bedömning som det utlåtande som juryn har avgivit när det gäller det vinnande förslaget. Och det är att förslaget är en väl sammanhållen serie där de olika sedlarna har ett gemensamt formspråk
och där fram- och baksidorna samspelar på ett tydligt och harmoniskt sätt. Porträtten tar upp ett välgörande stort utrymme på sedlarnas framsida och lämpar sig väl för gravyren. Baksidorna är klara och tydliga och motivvalen framstår som typiska för landskapen. Sedlarnas komposition är konsekvent och säkert genomförd och samspelet mellan valör och bild harmonierar. Helhetsintrycket är en vacker och användarvänlig sedelserie som bygger på en väl avvägd balans mellan nyskapande och svensk sedeltradition. Färgskalan ligger väl i linje med tävlingsprogrammets inriktning mot sobra men tydliga färger. Vattenmärkets utformning och placering följer ett traditionellt mönster. Valörsiffrorna som upprepas två gånger på varje sida är tidlösa, tydliga och lätta att uppfatta. Skillnaderna mellan valörerna är tydliga. Förslaget är väl anpassat för sedelproduktion. Den slutliga formgivningen kommer att överensstämma väl med den konstnärliga idén. Och sen har vi skrivit lite om sånt som inte ska genomföras, men det här är, ska vi säga, det väsentliga motiven för varför vi har valt kulturresan till vinnare. Och nu tänkte jag att vi skulle avtäcka. Vi kan väl börja med Astrid Lindgren, Småland och 20 kronor. Så där ser den ut i förslaget. 50 kronors valören. Det är då Evert Taube, Bohuslän. Ser kartor, hällristningar, annat. 100 kronors. Finner vi Greta Garbo och en vy över Stockholm. 200 kronors seden. Som ju är ny i valörhänseende. Ingmar Bergman, Fårö på Gotland. 500 kronors seden. Birgit Nilsson, Skåne. Med Danmark skymtande i fjärran, Öresundsbro. Och 1000 kronor sedan. Dag Hammarskjöld och Lappland i det här sammanhanget. Som han ju hade ett brinnande intresse för. Detta är kulturresan. Detta är den sammanhållna serien med sedlar som vi har utsett till vinnare i juryn. Och som fullmäktige sen har sagt ska vara den konstnärliga utgångspunkten för de sedlar som nu ska slutdesignas och så småningom produceras. Och då var vi väldigt spända i juryn när vi skulle se vem det var som hade gjort det här. Vi visste ju vilka konstnärer som hade lämnat in sina alster. Men när vi bedömde det så var det helt och hållet anonymt, kan jag säga. Och jag tror att väldigt många av oss gissade fel och blev lite överraskade när vi såg vem det var som faktiskt hade producerat det vinnande förslaget. Han finns här. Göran Österlund, kan du inte komma fram? Göran Österlund som är en grafisk formgivare och som faktiskt var inblandad i sedelproduktionen även för 30 år sedan. Här har vi Göran. Kan du säga någonting om det du har producerat? Ja, kan väl göra. Som sagt, jag var ju med för 30 år sedan när det begav sig då på den scenen som vi har idag. Och då var ju teknik och möjligheter annorlunda. Så tanken var att hur skulle man få möjlighet att göra någonting man inte kunde göra då? Fast med de väldigt starkt begränsade ramar som trots allt serien innebär. Och utifrån att det var det tanken att kunna skapa en resa i en och det var tanken då bakom det hela lite grann var ju det att på varje de här sedelförslagen så finns det inlagda GPS-koordinater till exempel till saker och ting. Och tanken var det att utnyttja mikrotext, utnyttja saker och ting så att man faktiskt kunde få och se sedlarna som en ren, mer eller mindre en liten turistguide samtidigt då så att säga. Så att man kunde ta sig igenom Sverige
med hjälp av sedlarna och se var man landade. Eller också kopplingar då som finns på då som man ser på 500 kronor där, så finns det ju då en sån här QR-kod. Som tanke var också att man direkt, jag menar säga att man turist kommer hit och så första gången man ser sedlarna så skannar man in och så kommer man under för mig. Jag har direkta sedlar ungefär. Va? Och så samtidigt så kunde man få hela. Och det var väl liksom den tanken att leka, att få en kontinuitet och gå igenom det hela så att säga. Sen kom ju, sen gäller det att få ett innehåll till allt det där också. Alltså. Då blev det ungefär så där. Koordinaterna är inte mitt kvar alltså. Enligt Riksbanken ser vi inte det. På förslaget finns det fortfarande, om vi säger så. Juryn har konstaterat att när det gäller de föreslagna QR-koderna och koordinaterna i övrigt så blir det säkerhetsmässigt och även från andra utgångspunkter svårt att realisera. Så vi har utgått från att det inte kommer att bli verklighet. Varför blev du förvånad att det var det Göran Östlund du hette? Ja. Vi spekulerar ju, alltså man och kvinna till man så spekulerar man ju lite när man sitter i en jury och säger, nu har det här kommit in. Är det inte en reklambyråanknuten som har gjort just detta och var kan det här komma ifrån? Och jag vet inte om alla blev förvånade, men jag blev förvånad. Jag hade försökt sätta namn liksom för mig själv på de olika förslagen och jag hade faktiskt satt ett annat förslag på dig, men ja, så är det. Det var bra också. Nu ska vi se, varsågod. På vilket sätt var du inblandad för 30 år sedan? Ja, kort eller lång version? Den korta. Ja, den korta. Jo, det var ju som så att då var ju behovet, och när den serien skulle lanseras, då visade sig det att både Posten och Tumba Bruk då, som då ägdes av Riksbanken, var inne i en generationsväxling. De hade egentligen knappt varor och formgivare, va? Så då startade egentligen en utbildning som alltså, det var ju då Nils Stenqvist som var då professor på grafiken på akademin som då kom med förslag för att vara konstnärlig rådgivare på samma. Så då var det en tvåårig utbildning som just var till för att utbilda gravörer och formgivare för värdetryck, va? Som vi gick, vi var 12 stycken. Och tanken var väl att utav 12 så skulle vi några åtminstone vilja vara intresserade. Problemet var att alla var intresserade. Och så Tumba stod där och gapade när det kom x antal konstiga individer ungefär ute i en jävla bruksmiljö. Va? Så gick det till. Och sen byggdes det ju på ett helt annat sätt. Och framförallt, så, till skillnad mot idag, så var ju då det en otroligt anonym. Jag menar, även när hela CL-serien var lanserad och så vidare så var det ju ingen som visste vilka vi hade varit som var bakom det på den tiden. Va? Så världen ser annorlunda ut då det gäller den delen idag. Jag var ju med på beslutarsidan på den tiden. Och det var ju väldigt mycket hysch-hysch. Men det var helt annat än vad det var idag. Det finns en person till som ska nämnas i det här sammanhanget vid sidan av Stenqvist. Och det är faktiskt Bengt Mossberg. Han var vd på bruket. Ja, det är inte lätt att komma ihåg alla inne. Men han drev på den här utvecklingen för att det saknades designet, vilket var väldigt viktigt. Och han fick omedelbart då stöd ifrån fullmäktige för att det fanns ett behov av detta. Så det var viktigt. Och jag har för mig dessutom att Gunnar Sträng var verksam i fullmäktige vid just den tidpunkten när dessa beslut fattades. Så att det har varit en successiv och viktig utveckling som det har varit. Och vi får hoppas att det blir en förnyelse av också sedeldesigners i framtiden. Sen är det en annan sak. Vi har ju sett att 20 kronan och lite annat så där har kommit mellan. Men det har ju varit sånt att det har framtvingats av att det behövs nya säkerhetskriterier i sedelserierna. Och det är det som har varit vissa förändringar under resans gång. Men den stora förändringen var för ungefär, det var du själv som sa det, ungefär 30 år sedan. Mm. Och det dröjer väl kanske några år till. Kan man se de här som en guide, som säljguide menar du? Hur menar du så? Alltså, de här sedlarna, kan man betrakta dem som någon slags reseguide? Ja, alltså tanken var väl det, eller min tanke var ju på det viset att det var därför de där med koordinaterna där kom in. För jag tyckte ju då att om man nu gör en sedelserie med Sverige och resa igenom så är det lite trist för alla de landskap som så att säga inte får vara med, om vi nu säger så, eftersom vi trots allt bara har 5 stycken. Och det var då som min tanke dök upp det här med att i mikrotext, i sådana saker, så kunde man ha lagt in då GPS-koordinater till olika typer av sevärdheter, museer. Ja, men vad som helst, alltså jag hade inte riktigt någon kristallklar tanke, men just det här med att få då att involvera helheten så att säga. Va? Och att du då också på det viset kunde upptäcka det
Jag menar, sitta med luppen och titta, så helt plötsligt så ser du någonting. Och så kunde du börja knappa in och säga, oj då, jaha, ligger det där? Men då, det var ett sätt att jobba, så att säga, också tankemässigt. För det var koordinater till andra delar av Sverige. Vad sa du? Det var koordinater till andra delar av Sverige. Alltså, jo, men precis, att du kunde säga då, ni landskap som inte får vara med, skicka in x antal GPS-koordinater på trevliga ställen som vi kan besöka ungefär, typ, så lägger vi in dem också, va? Det var lite grann så. Får jag nu säga det, att när, och det, Peter, jag föregriper Peter, men det är ju alltså viktigt att sedlarna har en konstnärlig kvalitet, naturligtvis. Det är det ena. Och det andra som är viktigt är ju att de ska kunna produceras på ett bra sätt och innehålla de säkerhetselement som krävs för att motverka all möjlig form av missbruk av sedeln. Och det sista är ju också att det ska vara lätt användbara sedlarna för olika former av handikapp. Lätt att känna på med trycket och se vad det är, så att det urskiljer ordentligt för de som inte har så stark syn, att de ser att kan skilja på det ena och det andra i sedlarna. Det är också väldigt viktigt i det här sammanhanget. Du kanske vill lägga till någonting, Peter? Nej, det är ju viktigt, och sen är möjligen kan jag lägga till att det ska ju också, sedlarna kommer ju att finnas under en lång tid, sannolikt i alla fall. Och då ska de ju inte behöva ändras allt för mycket om det händer olika saker. Så att vi kan inte ha tidsbundna ingredienser som finns med på sedlarna. Det är mycket som ska rimmas här som jag inte har berättat om, som handlar om mikrotexter och som handlar om alla säkerhetsdetaljer och sånt, som ju också finns med i det förslag som ligger här. Kan man fortfarande skönja det här ändå, tycker du? Som Sverige guiden, inte kvar? Alltså, jag hoppas ju det sen, att trots allt blir den känslan av att och tanken är lite grann också, som jag tyckte på sitt sätt var lite roligt, var ju det att om man nu tar till exempel resan, om vi då börjar då visserligen från 500, men med Öresundsbron, så anknyter ju den baksidan, så att säga, till den danska nu nya sedelserien som då tar upp deras broar, ut resan i väg, så att säga. Så naturligtvis också är det med associativt till Birgit Nilsson, hennes internationella del och så vidare, va? Som kopplar, och sen blir det ju då den vägen fram igenom då, så att säga. Sen kan man ju tycka, vilket är, så jag kan tycka lite roligt, för att på Djurgården så har vi också broar. De är ju så att säga symboliska broar, eftersom där har vi inte valt någon bro, till skillnad mot vi som danskarna och vi i Sverige som då gör nationella pengar. Vi kan faktiskt använda en fysisk bro som illustration. Det, jag menar, det har någon intressant vinkling på det hela. Hur långt norrut kommer man då? Vad sa du? Bildmässigt, hur långt norrut kommer man? Ja, du kommer till Treriksröset. Längre kommer man inte i Sverige. Vad jag tror. Ja, rent praktiskt, hur sedlarna sen kommer att vara utformade. De kommer att vara lika höga. Jag fick en fråga från en av Aftonbladets läsare som handlar om för synskadade. Hur kommer de känna skillnaden på sedlarna när de blir lika höga jämfört med hur det har varit tidigare? Ja, jag kan ju ta det, eftersom jag har viss erfarenhet, för det ingår också i det här. Dels har du ju så att säga, de känner ju längden om du har referensen från så. Men sen så har i kanterna på valörerna så ligger det olika. Du har ju utnyttjat då så att säga koppartrycket. Och då har du olika linjesystem som då tydligen, för det här är någonting som har gjort innan vi kom in i bilden, så att säga, att tillsammans med de synskadade jag plockar fram att det här är det som de säger kommer att fungera bäst för dem. Och då finns det då, för då är det då skillnad, de som inte har det tror jag är på rak arm över 1000-lappen och 20 kronor, eftersom de skiljer så mycket storlek, så där behöver i alla fall du känner, så att säga. Men sen har ett kodsystem som är framplockat och som fungerar, så att säga. De känner på de känner för, du, i precis, det är tryckta linjer. Det framgår om man tittar närmare på skisserna sen också att det faktiskt finns där, och de känner dem. Och då sitter det, på ena sitter det en, två, tre, så att säga, som känns av. Annars sitter det bara en och så vidare. Okay. Mm. Så det... Riksbanken har fört diskussioner med de synskadade kontinuerligt också när det gäller färgval och så att man får det för dem som är har svagsidan att också kunna se skillnaden. Så att det är bägge delar. Eller hur, Kristina? Ja. Ja. Johan? Jag frågar, när det gäller baksidebilderna och bakgrundsbilderna bakom huvudpersonerna här, är det fotograferade verkliga platser helt och hållet, eller är det
delarna där sådana som är symbolisera mer än de här olika landskapen. Det är lite svårt att se här, för till exempel när det gäller Småland. Ja, Småland, det är ju liksom, det är en tecknad bild, och det är ju liksom, tanken är ju där att där har du då Småland, det är ju egentligen då en typ stengärsk, och du har den, på något sätt är det associativt till Astrid Lindgren, det är en liten väg in i sagans rike, eller kallar, ja, vad man vill någonstans där, va? Den småländska delen. Plus då, där ligger då kartbilden över Småland. Du har också där då, jag menar, Vimmerby, Näs, utmärkta också associativt till, så att säga, Astrid Lindgren. Men, och sen så ligger ju då också Linnean, som ju är Smålands landskapsblomma. Som jag tyckte är lite roligt, för det är kopplingen då till våra nuvarande sedlar med Linné, så att säga. Det finns ytterligare sådana här små efter, om man tänker sig då till exempel på, nu ska jag säga, så nu kommer jag av med bara tillbaka. Hur kändes det att dina motiv blev utvalda? Ja, omtumlande ska jag väl säga. Eftersom jag fick ett telefonsamtal ungefär liggande i sängen med förkylning, och sen så undrar jag, liksom, jaha, det tog ett tag innan jag liksom gick in. Ja, det var ju det som var tanken, alltså, att du hade den QR-koden, va? Och på det viset så skulle du hamna då på Riksbankens sida. Men fastna nu inte på detta, eftersom vi har bedömt att detta inte kommer att realiseras. Så att det är en jättekul idé, och det tyckte juryn också, men vi har konstaterat att det är inte riktigt genomförbart. Alltså, alla de här sedlarna har ju en kostnad, precis som mynten har en kostnad. Och ni vet ju det, exempelvis när det gäller mynten, så har man ju, hade man en ordentlig silverhall tidigare, men när silvret blev dyrare så drog man då ner den för produktionskostnader, för silvret skulle, eller myntet skulle inte vara större än myntens värde, och vilket ju några år när man hade, att det blev, utvecklades på det sättet. Därför har man ju dragit ner och förändrat det, och det är detsamma med sedlarna. De måste vara möjliga att producera, de måste vara möjliga att använda, och sen så ska de dessutom och vara vackra och stå sin internationell konkurrens. Det är också trevligt att de här sedlarna, om man jämför med andra länders sedlar, är vackra och intressanta. En aspekt på det är väl att vissa sedlar hade väldigt fina och tummade, är det någonting som du har tänkt på i utformningen? Nej, egentligen inte. Det där är ju egentligen ett helt annat problem. De är mera tummade i Åre under den säsongen, eller i Strömstad under sommarsäsongen. Men det har ju med hur cirkulationen sker genom bankernas förmedling, som skickar in pengar och ej och byter ut. Så det är ju inte, men det är klart att man måste beakta det vid när det innehåller säkerhetskriterier och annat. Men det bästa sättet, har jag lärt mig när det gäller det där, det är att man känner papperskvaliteten. Så man kan vara ganska säker på att en väl sliten sedel är, chansen att den är äkta är väldigt stor. För att det är svårt, just det här med bomullen i pappret, det är det som är finessen med sedelpapper. Jag tror personligen att den här sedelserien, den kommer att bli internationellt uppmärksammad. För den är vacker, och den är lite ovanlig, och ändå så följer den svensk sedeltradition. Så vi har försökt få med alltihopa. Men jag tror faktiskt den kommer att bli internationellt uppmärksammad. Hörrni, jag vet inte om det ska vara slutordet. Om det finns någon annan som har någonting att säga, så övergår vi till individuella samtal. Precis. Tack så mycket. Jag har Tackar.